This biocomposite has some really intriguing light properties. The bioplastic is kind of colorless, but with the addition of wood fibers you get very natural warm light. Det jag kunde visa med 3D-printning här är ju att det är mer än bara leksaker. Men det kräver ju också förståelsen för materialen, en kunskap om tillverkningsprocessen. 3D-printning har ju gett oss ett helt nytt verktyg. Du kan ju printa saker som nästan är omöjliga att fräsa fram. Om inte annat väldigt, väldigt dyra att fräsa fram. Visst, man kan nog se att det är 3D-printat, men i många av detaljerna är ju så bra finish att man skulle kunna tro att det är gjutet direkt. Det funkar minst lika bra som att gjuta fram detaljer idag. 3D-printade detaljerna, de har ju den fördelen i vårt företag att vi snabbt kan ta fram en modell på det. Vi vill ha så simpla funktioner som möjligt och lätthanterliga. One of the most important reasons for using Addnorth is like the surface quality, and there's so many filaments like the Textura and others that hide the layer lines in a really good way, which you want to if you're creating products in a market where people are not used to 3D printing and they might think, oh, it's 3D printed, it looks cheap or it looks brittle or whatever. Jag tror att ska man hänga med i utvecklingen så får man nog släppa den där tron om att 3D-printade detaljer inte håller. För det beror helt och hållet på hur de är konstruerade och vad man använder för tekniska material. Det är inga bekymmer.